Regionens verksamhetsplan och budget ska tas av fullmäktige i november. Det brukar vara 2 dagar. Idag är det annorlunda. Den 11 november blir enda dagen fullmäktige med halv styrka återigen samlas för att ta viktiga beslut. Verksamhetsplan och budget är ett stort ärende. Vi ska bestämma skattesatsen och det föreslås samma skattesats som förut, 11,55. Men vi ska också ge inriktning på vad vi ska ha för avgifter inom kollektivtrafik, hälso- och sjukvård och tandvård. Vi ska behandla hållbarhetsprogram, digitaliseringsplaner och länsgårdens olika uppdrag när det gäller att klara en del ombyggnationer och investeringar. Många stora frågor, men vi måste klara dem på en dag smittskyddssäkert. Och det gör vi i konventum den här gången. Ni som vill följa debatten kan sätta på redan den 11 vid 9-tiden. För då börjar partiledarna att berätta hur de ser på sina olika budgetar. Det är 5 budgetar som kommer att förberedas och diskuteras. Vi hoppas vara färdiga någonstans tidig kväll den 11. Inget möte den 12. Så ser det ut i pandemins Örebro.